man, I'm crossing off my bucket list. Soon I'ma need another one, and when I'm done I might just do them all again. Just for fun, we pour it up. Yeah, me and my team, we down. I think we about to change the world. Give it the best we found, baby, let's go. Lite, men annars vore det bra jobb. Många är fint.
Ja, det är ju lite sandloppar i båda, som jag säga. Både du och Filip. Vad hade du för känsla inför det här nu då? Det var sand och... Ja, nej, men det, jag tycker om sand och så. Filip är också snabb i sand. Det är lite hårdare här ute, så jag kanske kunde ge en lite längre match än. Men jag låter det på mig, jag tänkte. Så. Du, jag tackar för bra utvisning i helgen och grattis sin bra kärn. Ja, tack mycket. Tack. Hej Filip! Hallå! Nästa gång så kan du komma till priset igen under det. Ja, jag har inte ändå sett. Du, tillbaka med Red Plate. Hur känns det? Ja, tillbaka och tillbaka. Det är första gången jag har den, men det känns jättebra. Ja, just det. Det hände ju inte den första gången. Du ställde verkligen för mig. Berätta om helgen då. Tankarna inför Ulricehamn. Nej, men jag försöker att... Jag försöker göra mitt bästa hela tiden och bara fokusera på mig själv och min egen körning. Det är ju det enda jag kan påverka. Jag kan inte påverka vad de andra gör. Så... Men det var bara mitt bästa. Och jag var ju inte här förra året, så de har byggt om banan lite grann. Men jag tycker de har gjort ett jättebra jobb. Är det bra harmoni i banan och går det att ha? Ja, lite svårt att jaga om, men det går ju. Absolut. Så, jag tycker hon är samma och gjort ett bra jobb. Om du ska gå igenom heaten då? Första och andra heatet? Första heatet så tog vi Kim starten. Jag vet att han är jävligt snabb och att han har börjat bli riktigt stark nu också och kör igenom hela heaten. Framförallt det här jag kämpade, så jag visste att det skulle bli tufft, men han gjorde en liten miss med svängen där så jag kunde åka om, men han bet sig fast med jäkeln, så det var jäkligt tufft. Och sen andra heatet så var jag med lite bättre från början och kunde åka om direkt. Och sen gjorde Kim en liten miss i hoppet där, så jag fick en liten lucka direkt och jag hade mycket bättre känsla i andra heatet. Så jag försökte liksom dra så mycket jag bara kunde i början och jag fick en liten lucka där. Och det kändes säkert bra. Så bättre känsla i andra, vad var känslan i första då som inte var bra? Vi ändrade... Jag bytte framgaffeln till den som jag kört på innan. Vi har testat lite grann med en ny som jag körde med nu. Jag fick en jäkla kramp i första heatet och det hade jag inte andra heatet, utan jag kunde ligga på och köra mitt tempo och hela racet, så det var skönt. Och din målsättning nu fram till Finspång? Jag ska köra holländska nästa helg. Jag ligger tvåa totalt där, så jag ska försöka göra så bra ifrån mig som jag bara kan där. Och sen ska jag köra Uddevalla-VM och sen ska jag försöka göra två inhopp i Adak också. Så det blir en full rulle. Får man ledigt med? Nej. Det är höstledigt istället för. Ja, det är lite vintermys istället. Ja, precis. Du, grattis jättemycket till en fantastiskt bra körning i helgen. Tack så jättemycket. Och grattis till Redbeck, för nu har du den i alla fall. Tack. Tack.